Nu! Hjärtligt välkomna kära tittare och lyssnare till seriepodden nummer 321. 321? Ja. Så det är nedräkning. Ja. Mm. 321, sen smäller det, gosse. Ett ord till och skjorta är tom. Precis. Jag som välkomnar er heter Göran Sem. Christer Larsson som sitter här bredvid välkomnar er också. Och han välkomnar er säkert till sin delägda seriebutik Seriezonen här i Uppsala. Och passar inte det så kan ni gå till Prisfyndet som också försäljer serier. Ni säljer dock även svenska albumserier medan de specialiserar sig på amerikanskt. Och spel, rollspel, brädspel och figurspel. Nu ska vi prata om någon som specialiserar sig på att vara världens bästa jävla målare. Alex Ross. Marvel han är Lossert. Väldigt bra. Jag håller helt med om det. Han är otroligt bra. Ja. Vad är det där för bok du har fått tag på egentligen? Det är en med en jättefoldout. Jävlar i helvete. Ja, du. Det säger jag faktiskt. Och så säger jag det också. Ja, passar ju. Du såg ju den här bilden på flamman. Så. Ja. Alltså, hade de glömt den där sidan och var du tvungen att trycka dem på skyddsomslaget? Eller? Ja, någonting sånt. Fyllon som gör de där böckerna. Ja. Red Skull och Phoenix. Och sen så har vi, om vi bläddrar ett, så har vi The Thing och Iron Man här. Ja. Jag tyckte The Thing var rätt snygg faktiskt. Ja, alltså det är väldigt svårt att hitta något av Alex Ross som inte är snyggt. Ja, jag håller på. Får jag titta lite på skyddsomslaget medan du leker med boken? Ja, bonk. Tack. Under skyddsomslaget så finns det ett annat wraparound cover med Marvel-hjältar som är fantastiskt snyggt. Han hade ju gjort, när den här boken gjordes så hade han gjort en bok med DC-omslag och grejer. Mm. Man måste ju fråga sig hur han hinner så jävla mycket. Ja. Det kan ju inte gå hur fort som helst ändå gör de här. Nej. Men han har ju hållit på ett bra tag nu. Det har han gjort, absolut. Och han började ju när han var väldigt liten. Ja. Pappa köpte någon Marvel-tidning åt honom. Liksom. Ja. Oh, kan ha varit Spider-Man. Han är väldigt stor Spider-Man och ja. John Romita-fan. Ja. Ja. Har det syns ju i Marvels faktiskt. Ja. Ja. Han har dessutom ofta använt Romita-bilder ja. Som utgångspunkter för sina ja. Egna. Och även Jack Kirby. Mm. Jack Kirby är ju en annan fantastisk favorit hos honom. Här är Galactus på New Yorks gator. Ja, fast det där ser ut lite som John Buscema faktiskt. Det kan jag köpa. Tycker jag. Alltså proportionerna av skalan. Ja, och hur det är mer elegant än block. Ja. Och det är ju också så att han följer ju inte Kirby i allt. Men försöker hitta den där kraften. Och det tycker jag är fantastiskt. För det är många som målar serier som inte lyckas förmedla kraft på samma sätt. Ofta så, han gjorde ju skulpturer själv. Och har designat skulpturer som andra har gjort som också kommer med här. Här är baserat på Kirbys omslag. Ja, det här var ju baserat på Kirby. Mm. Och det ser man lite grann här. The Beast är lite mer fyrkantig på det viset. Ja. Mm. Alltså, det är ju snyggt. Jäklars, säger jag bara. Ja, här är Avengers 1-omslaget som han gjorde en egen målad version av. Och det är ju inte Kirby-estetiken, men det är Kirby-figurerna. Mm. Deras grunddesign som han använder. Och i förra avsnittet så pratade jag också om vad Da Vinci och Michelangelo och vad heter han, den tredje stora renässanskonstnären? Han som har gjort
akademin i Aten bilden. Ja, det är du som har läst konsthistoria. Ja, och jag borde ju komma ihåg honom, för han är vi får se om det kommer. Det kanske kommer. Ja. Mm. Om inte annat så kommer det när jag letar upp det på internet. Vilket är skamligt, för det borde jag inte behöva. Men ibland så säger det puff i skallen. Ja. Spindeln och Gwen Stacy. Ja. Och så gröna trollet. Ja. Det är ju från Marvels där, och det är ju så snyggt. Ja. Och där är ju baserat på Jill Kane och Romitas bilder. Ja. Men han är ju liksom inte bet på att designa själv heller. Här är en design till en till Spider-Man the Movie som inte blev använd. Alltså sen så är han ju bra. Det är ju inte bara statiska bilder, utan det är ju action och rörelse. Det är, jajamän, det är aldrig tråkigt liksom. Ja, det är mera barock än renässans nästan, skulle jag säga. Så kan man väl säga. Ja. Här är en Spider-Man design som är så snyggt gjord. Man ser liksom hur nätet skär in i tyget. RTX-böckerna där, va? Ja. Och här är kanske inte lika mycket rörelse i bilden till höger, blir det väl när man tittar på det. Ja. Men det är så mycket kraft i. Mm. Det är Superman och Captain America. Jag tänkte se om jag har någon målad bild av den där Spider-Man-dräkten. För han lyckas få det så snyggt. Just det här att det skär in och highlightar på överdelen. Strunt samma. I vilket fall finns Universe X. Alltså det var ju oerhört snygga omslag. Jag läste de där böckerna, jag tyckte de var sådär. Ja. Men omslag, jag hade kunnat köpa dem bara för omslagen faktiskt. Ja. Ofta så verkar han använda skulpturer för att få till det rätt. Han belyser dem. Ja. Och så, ja, precis. Det är ögongodis hela vägen. Men det är ögongodis med substans. Ja. Så att man tappar liksom inte sugen. Och så är det då inte jättedjupt som de går in på skapelseprocessen, men tillräckligt för att man ska få något att stanna upp och läsa och sen fortsätta och njuta av bilderna. Han är ju fantastisk som tecknare också. Jag skulle ju lika gärna se honom göra bara blyertsteckningar, för de är så fantastiskt bra. Ja, jag tycker han är otroligt bra. Det är, och han har gjort två långa serier, Kingdom Come och Marvels, som är så jävla läsbara också. Mm. Han är ju en jättebra bildberättare faktiskt. Ja. Det är ju inte bara poser och liksom omslagsbilder, utan han är bra på att berätta i serieform. Det är otroliga bilder. Och det är akvarell, eller hur, det mesta? Jag undrar det. Minns du om förr var det? Nu kanske han jobbar mer datoriserat. Jag tror inte han jobbar datoriserat. Jag skulle ju gissa mer på akryl i och för sig. Men jag har faktiskt inte kollat. Nej, och nu har inte jag brillorna på mig, så jag kan inte peka på något bra. Men jag har tänkt... Jag kan peka på något bra åt dig. Akvarell... Tack, det är snällt. Det är rart. Men akvarell där han använder vitt. Täckvitt. Rafael! Rafael! Förstås. Den gamla... Räven. Precis. Den gamla sköldpaddan. Ja, exakt. Varför inte? Mm. Men i alla fall, han är fullkomligt briljant.
Marvelosity. Jag rekommenderar alla konstböcker av Ross. Vad gick den här loss på? Törst berättar. Jag vågar vad som helst. Det ser ut som den kostar $55. Det var ju inte farligt faktiskt. Nej. För en sån fin bok. Ja, vi ska se om det står något pris på insidan här. Jacket Art. Nej. Jag har köpt mycket dyrare än böcker. Där! $50 i USA. Ja, men du ser. Ja. Du ser. Det är ju helt värt. Ja, nu har jag i och för sig haft den ett tag. Så den skulle nog vara dyrare nu efter... Ja, oh. Oh, barnteckningar. Det är ju lysande. Jag undrar om han var 8 år eller något sånt. Ja, ja, precis. Just visst rub it in liksom. Och här är han med pappa. Och har sin Spindelmannen direkt. Bedårande. Han har verkligen gått helt in för det här hela livet. Han är 5 år. Ja. Så han var nog under 8 var de här. Ja, det är ju... Ja. Och jag tycker det är så roligt för han älskar så uppenbart. Men du, här har vi ju en lite förstorad bild. Ser inte det här ganska mycket ut som akvarell? Jag är absolut inte kunnig nog att... Alltså utspädda akryl ser ju rätt mycket ut som akvarell också, så att, vad fan vet jag. Men tydligen rätt mycket, för det visste inte jag. Jag visar tittarna här, va? Och så kan tittarna själva bestämma om det här är akvarell eller inte. Jag gissar att det är det, men... Men om någon vill skriva in och berätta för oss... Så fixat. Säger vi att vi behöver inte din hjälp. För så brukar vi säga, eller hur? Ja! Ja. Ja, mm-hmm. Varsågod. Ja. Vilken tycker du är bäst då egentligen? Kingdom Come eller Marvels? Du måste välja en. 3, 2, 1. Du är bäst, pekar igen. Därför att det är verkligen gouache som är hans favoritmedel. Det är gouache, okej. Okay. Ja. Vilket ju är vattenfärg med täckvitt. Ja, täckande vattenfärg. Ja, ja. Precis. Mm. Jag skulle säga Kingdom Come därför att där är manuset så himla bra. Och han har målat själv. Jag håller med om det. Det är jätteroligt, för att jag tycker också Kingdom Come är bättre än Marvels. Och det är roligt av två. Eller, nej, vänta. Så, var det de vi jämför? Jag satt och tänkte på Marvels versus Universe X. Och ändå sa jag att Kingdom Come var bättre. Ja, därför att den var, kom först. Och Marvel kom före Universe ja, X. Ja, det gör den. Kingdom... Jag säger Marvels, för den har jag läst mer än jag har läst Kingdom Come. Å andra sidan så tror jag att Kingdom Come är en bättre moralisk dubiös sak. Så jag säger Kingdom Come. Jag tycker Kingdom Come är en bättre serien. Mm. Och det är lite roligt, för att det är ju Kurt Busiek som har skrivit Marvels. Ja. Och Marvels är så tydligt en föregångare till Astro City. Mm. Alltså det är ju samma idé bara i Marvels universum. Va? Mm. Men den behövde ligga till sig lite tydligen. Då. Men Kingdom Come tycker jag är lysande av Mark Waid. Mm. Sen tycker ju då Ross att Busiek tog åt sig för mycket av äran av, ja, av skrivandet. Okej. Okay. Därför att han tyckte att han hade gjort ganska mycket av intrigandet och handlingen. Ja. Så han sa att han gjorde inte så mycket att jag inte vill jobba med. Han tog inte åt sig så mycket att jag inte vill jobba med honom mer. Men tillräckligt för att jag ska vara lite tydlig nästa gång. Okej, okay, ja. Mm. Och han gör ju fantastiska omslag till Astro City. Ja. Ja. Alltså, vissa av omslagen till Astro City är ju otroligt bra. Ja. Och det är så många också. Ja. Men här har vi också det här med ett gemensamt universum. Ja. Därför att i många av de här bilderna finns ju en laddning som kommer dels av storyn och dels av de här figurernas historia. Och så lägger man till det då hans naturalistiska konst och hans förmåga att få laddning och rörelse i sina bilder, vilket inte är allom förundrat. Nej, nej. Och jag tycker att hans gestik
slår Leonardo da Vincis ganska klart på fingrarna, därför att det var lite mer begränsat med gestiken som var gängse på under reformationen. Det var mycket... Men det är ju en rörelse i hans bilder som är jätteroliga, för att vara så fotorealistiska. Ja, ja, precis. Mm. Det är ju... Det är väl först och ensam om, liksom. Först med och ensam om. I stort sett. Ja. Det har kommit något... Jag skulle ju säga att... Sienkiewicz och några till i den stilen, men... Men Sienkiewicz är inte alls lika fotorealistisk. Precis. Ingen som har lyckats... Sienkiewicz och några till kan lyckas få mer rörelse. Ja. Men de gör det ju på bekostnad av realismen. Och jag gillar Sienkiewicz jättemycket. Jag tror nu sitter du ju bara och ljuger. Jag har ju hört dig dracka ner på honom gång på gång. Nej, men på många vis föredrar jag honom. Om jag ska titta på en serieskapare så föredrar jag honom för Alex Ross. Men som tecknare föredrar jag faktiskt Ross. Ja. Därför att Sienkiewicz spretiga maner har liksom tappat nyhetens behag för mig. Mm. Och jag gillar det estetiskt sköna. Ja, men jag är en varm anhängare av Kierkegaards estetiska livshållning. Ja. Skål för det. Men det tänker jag inte säga emot. Men det är nästan som att välja olika genrer där. Så att det är uttrycken är så olika att det blir... Däremot Sienkiewicz när han målar så föredrar jag honom faktiskt. För han får... Så jävla ösigt. Han får sån kraft i. Ja. Men det är som att välja mellan Kingdom Come och Marvels. Ja, man förlorar inte hur man än väljer. Nej, man gör verkligen inte det. Förlusten är extremt marginell i alla fall. Mm. Mm. Ja. Over to you, sir. Då ska vi se vad jag ska prata om. Jag tror att jag tar och pratar om någonting mindre imponerande. Conan och Belit. Wonder Woman Conan. Wonder Woman Conan. Jajamän. Det var ju lite udda. Det är det ju faktiskt. Den här boken från 2018, alldeles innan Dark Horse blev av med rättigheterna till Conan. Mm. Jag tror inte att det var den här boken som orsakade det. Faktiskt. För så dålig är den inte. Men den är inte så himla bra. Den är skriven av Gail Simon, ska man uttala. Mm. Och tecknad av Aaron Lopresti. Aaron Lopresti verkar ha lånat lite Buscema-uttryck till omslaget åtminstone. Det har han gjort lite i hela boken skulle jag säga. Mm. Jag bara tar en sida på måfå och visar upp så här. Det är snyggt. Alltså han är bra. Ja, det är inget fel på det alls. Fint gjort. Wonder Woman är tuff som attan av Conan är stor och stark. Så att det är bra gjort. Mm. Alltså det är verkligen Buscema och Filippino-vibbar. Ja, det är det. Absolut. Men snyggt. Mm. Snyggt. Ja, alltså man kan ju inte säga att det är John Buscema-vibbar så det är inget snyggt. Nej, det är fel. Sen så är det lite skisser med här också. De är inte stoka de heller. Lite blyertskisser från Lopresti. Jag brukar ofta föredra... blyertsskisser framför tuschade. Inte när det bara är breakdowns förstås. Nej. Men här är ju ganska detaljerade skisser och han är ju otroligt skicklig. Alltså. Ja. Det är jättebra. Men samtidigt, det där är inte en svag bild, men det är inte en superkraftfull. Nej. Kan visa den så att folk inte tror att det bara pratar nys. Vid mitt finger där. Så helt okej bild, men inte lysande. Och det gäller väl hela boken. Gail Simon skriver ett manus som hon inte behöver skämmas över. Mm. Utom möjligen slutsidan, kanske. Mm. Men i övrigt så behöver hon inte skämmas. Där Wonder Woman på något vis har hamnat i Conans tid och plats. Mm. Och Conan och hon möts som gladiatorer, kan man säga. Ja, som i Hulk, Planet Hulk. Thor. Ragnarok. Ragnarok, ja, precis. Mm. Och det är ju inte en så tokig idé sådär, tycker jag. Det är okej. Okay. Mm. Och så finns det en backstory där
Conan är övertygad om att den här otroliga kvinnan är hans barndomskärlek, Janna. Mm-hmm. Och när han kallar henne för Janna så reagerar hon ju såklart på det, för hon heter ju Diana. Ah. Så det är väldigt nära. Och det här pågår då genom hela boken, diskussionen vem hon är egentligen. Va? Mm. Och det löser de upp på ett bra sätt. För Diana är ju såklart då inte Janna, utan hon är ju Wonder Woman. Och här är ett snyggt omslag tycker jag, där de är under vatten och blir attackerade av hajar. Det är ju tjusigt. Ja, men samtidigt. Ja, men du måste tänka nu, du är 7-8 år och tittar på det här. Du är inte liksom 28 som du är nu, utan du är 7-8 år. Liksom. Men samtidigt. Ja. Men alltså liksom ändå att tuttilur. Nej, när jag ser den där bilden och så tänker jag på John Buscema och How to Draw Comics the Marvel Way. Just det, ja. Så är det är inte i de här otroligt dynamiska extrempositionerna. Faktiskt, den här är lite mer dynamisk. Ja. Splash page inne i serien. Jag tror det är mycket att... Jag ger den några sekunder till så ingen klagar på att jag visar för kort. Hajen är lite mer tiltad där och mer hotande. Precis. Och lite närmare på det är inte lika statiskt, symmetriskt omslag. Det är Derek Robertson som har tecknat många av dem. Visst är det han sa? Robertson, Derek Robertson som har tecknat många av de här omslagen. Det var verkligen ingen vidare. Nej, alltså jag gillar inte honom nu vidare. Han var ju stjärna ett tag efter Transmetropolitan, men jag tycker inte att det var riktigt... Han får passa sig. Rättvist, ja visst. Men om du gillar inte honom, då åker han på en snyting. Snyting. Men jag var inne och kollade på lite Low Presti-bilder på nätet och Buscema är inte hans normala uttryck riktigt. Nej. Men det blir ju så när man tecknar Conan. Ja. Här är en lite rolig bild på Wonder Woman som fightas med en kraftig kroggäst. Så. Det där var däremot väldigt mycket Buscema. Ja, det var det. Absolut. Sen är det många snygga regnbilder. Här har ju färgläggaren också varit med i spelet. Kolla vem färgläggaren är. Inte Wendy Broom och Tony Avinya är det som har färglagt. Vad har Matt Ryan gjort då? Matt Ryan har tuschat. Så vissa grejer i den här serien funkar väldigt bra. Till exempel det här med Janna. Det löser de upp jävligt snyggt. Faktiskt. Andra grejer funkar mindre bra. Som till exempel Wonder Womans förhållande till Conan. Hur det avslutas, om man säger så. Check. Det var inte bra. Det var dumt. Gail Simone, kom igen. Okay. Du kan bättre än så. Det är bara två sidor av scenen, så det stör mig inte så jävla mycket. Men det är de två sista sidorna, va? Det hörs att du är lite trött, för du svär mer än du brukar. Jättetrött, Jörn. Skjut mig nu. William Stout är en av hans influenser. Det, precis. Ja, och det tycker jag man kan se. Mm. Sen har han också Bernie Wrightson, Neil Adams, Mike Golden och Brian Boland och Jim Steranko som förebilder. Ja, det kan man ju också. Kan man väl också i någon mån se. Men jag såg inte mycket Jim Steranko, men de andra såg det. Jag tycker också att lite Art Adams absolut går att hitta i hans normala manér. Ja. Jag var klar med det. Jag vet inte. Alltså, ja, jag kan väl rekommendera den här boken lite grann om ni kan få tag på den. För den gavs ut på Dark Horse och de har inte rättigheterna kvar till Conan. Så att jag tror inte att den finns tydlig. Det är inte så att de har fått tillbaka den igen. Är det kvar på Marvel? Nej, de har gått till Titan nu tror jag. Titan ger ut, men jag trodde de gav ut på copyright-nåden. Men de kanske har... Nej, Marvel har blivit av med dem. Tacksamma. Vi... Skiter riktigt. Ja. Ja. No skin off our backs. Vi fortsätter med superhjältar. The Three Escapes av Hannah Arendt.
av Ken Crimstein. Det är eller Crimstein. Riktig superhjälte ändå. Ja. Mm. A Tyranny of Truth. Och det handlar om Hannah Arendt, som jag inte vet om jag uttalar rätt, som växer upp som judinna i Polen? Königsberg. Dålig timing. Mm. Mm. Och är väldigt vetgirig och duktig i skolan och har en mamma och pappa som uppmuntrar det. Ska vi berätta kort vem Hannah Arendt är? Jag tänkte komma till det, men det spar tid och jobb för mig om du presenterar henne. Hannah Arendt är en filosof som har varit väldigt inflytande på moralfilosofi senare årtiondena. Mm. Hon gick ju från sen 90-talet typ filosof till statsvetare slash politisk journalist eller politisk offentlig intellektuell. Är mest känd för sina verk om auktoritarianism, säger man så? Auktoritarianism? Kan man väl säga. Ja. Authoritarianism, säger man på engelska, det är mycket lättare. Tänk säga, våra lyssnare är belästa nog och hänga med på det. Mm. Undrar om de är förlästa nog att faktiskt ha läst Hannah Arendt. Hon är mest känd, skulle jag tro, för sin bok om rättegången mot den tyske, vad kallar man det, Holocaust-arkitekten. Förintelse. Vad hette han nu igen? Vilken av dem var det? Eichmann. Eichmann, precis. Och myntade termen The Banality of Evil. Därför att Eichmann var inte särskilt ond i det intryck han gav. Vid rättegången i Israel dit han rövades bort från Bolivia eller vad det var. Ja, och vad hon konstaterade, det är att hans tankar är rätt liksom vardagliga. Och det är det som är det läskiga med det. Liksom. Mm. Alltså, det finns inga det ondas genius, utan det är ganska taffliga typer egentligen, och tankemässigt inte några större ljus. Nej. Och han är mer en byråkrat. Mm. Och hon fick mycket kritik för det där, därför att hon på något vis tyckte man förminskade ondskan. Mm. Och jag kan väl se det något också, men... Och hon pratar lite grann om det i boken. Det är, ja. Crimstein har liksom tagit hennes ord från andra sammanhang och lagt in dem i scener här. Och försökt hålla sig till... Ja, så här skulle hon tycka slash säga. Att hon inte lyckades med att framföra tydligt nog vad hon ville ha sagt. För det hon säger är ju faktiskt... Mm. Att ondskan händer i vem som helst, givet omständigheterna. Liksom. Mm. I stort sett vem som helst i alla fall. Sett, vanligt folk är inte nödvändigtvis... immuna mot den sortens handlingar och den sortens impulser. Det är faktiskt vad Jordan Peterson har sagt också, även om det bär emot att säga att... Jordan Peterson har också sagt att man ska bädda sängen. Ja, det kan han fetglömma, kan jag säga. Inte en chans. Men han har ju här att ni pratar om vad ni skulle ha gjort under nazismen. Just det. Ja, ni hade inte varit motståndsmän. Ni hade sannolikt varit vakter. Men han har sagt annat som är mycket dummare än så. Jag har gått ut för med den mannen. Det är som med, inklusive det här med att bädda sängen. Det är som med Miller. Ja. Börjar rimligt. Chanserar. Slutar dåligt. Ja. I vilket fall, det här är då en biografi av henne, om henne i serieform av en känd skämttecknare för New Yorker och lite annat. Och man ser ju lite grann det på stilen. Att här är någon som inte tycker han behöver rita särskilt fint. Bastard. Mm. Och jag tycker den blir lite tråkig just därför att han inte känns som han har lagt ner mer tid. Liksom, det funkar ju. Men jag hade sett lite mer omsorg. Lustigt nog så är det då tre stycken escapes som man pratar om. Den första är ju liksom
kommer från Tyskland till Paris, där hon umgås med allehanda kulturknuttar på samma sätt som hon umgicks med allehanda kulturknuttar i Tyskland. Mm. Och det är ju mitten av 30-talet när det börjar gå åt fanders. Mm. Och hon är känd som filosof och public intellectual. Hon har ju läst för Heidegger och rent av imponerat på honom redan första lektionen när han provocerar sina begåvade elever genom att ge dem skitsvåra frågor. Hon, men jag tycker nog att man behöver gå tillbaka till Augustinus. Det var inte frågan. Nej, men om man tittar på... Det var fortfarande inte frågan. Men väldigt bra att du såg kopplingen till Augustinus. Sen blir de ett par. Ja. Ett känt kärlekspar i filosofihistorien. Apropå etik. Ja, strax efter... vad han nu hette som blev kastrerad av kvinnans brorsor eller förbröder eller någonting. Det här låter inget bra. Var det Anselm? Ah. Ja, jag vet inte. Skitsamma. Ja. Vi kan namedroppa Anselm. Och ja, var det inte han så... gjorde han någonting annat bra, så det är därför han har fastnat i skallen på mig. I vilket fall, de blir ett par fast han är gift med en tradig tysk fru. Mm. Och sen måste hon fly därför att... Berörs det etiska med att ha ett förhållande med sina studenter alls? Inte särskilt. Nej. Det, i ljuset av vad han blev sen så... Mm. Så kanske det är en mindre förseelse. Ja. Det jag menar. Men hon var ju myndig, så jag menar. Ja, fast det är ju inte det som är problemet. Nej, men de var betonas att det verkligen var en kärlekssaga för dem båda. Ja, ja, ja. Det gör det ju inte mindre etiskt problematiskt. Men... Det säger... Säger du som jobbar på universitetet? Säger jag som lärare. Ja, vad är det för en tråkmåns? Vad är det för jävla sätt? Vad trist du måste vara på institutionsfesterna. Du är skittråkig. I vilket fall? Mm. Sionisterna kommer till henne och säger att alltså, vi håller på att sätta samman någon slags vitbok över det osmakliga propagandan som de gör. Och vi kan liksom inte skicka någon av våra kända personer till universitetsbiblioteket och ta ut de här gamla läggen, tidningsläggen som vi behöver undersöka. Kan du göra det? Jag vill inte bli involverad i sånt där. Nej, det är just därför du kan komma undan med det, för du är känd för att du inte lägger i det där. Just det. Mm. Och här, du har ju pratat om att du vill göra något. Här har du någonting du kan göra. Ja, okej då. Så hon gör det och så blir hon tagen av polisen och kastad i fängelse tillsammans. Så det. Och förhörd. Och charmar sin fångvaktare. Och lyckas smita, sticker hem. Hämta mamma och säger, nu sticker vi. Och de sticker och tar sig till Paris. Ja. Jag tror hon har gift sig vid det här laget också. Men hon har liksom tappat... det är inte längre intressant i äktenskapet. Eller så kommer det i Paris, jag minns inte. Oavsett vilket, där umgås hon med en bunt av kulturpersonligheter som listas här med... fotnoter som förklarar vilka alla är. Alla, ja, det där är ju bortom min... Och, ja, nu kan inte du läsa det, men det är Hanna Hoch, henne kan jag inte, men Marc Chagall, Edvard Munch, Max Ernst, Arnold Schönberg, Irving Berlin, Kurt Weill och Fritz Lang och... Inte mindre än två, Toulouse-Lautrec. Mm-hmm. Kände jag att det skulle komma där, men det gjorde det inte. Nej. Det var tidigare. Ja. Ja. Mm. Och här vill jag då ta ett litet stickspår. Mm, gör det. Om Heidegger. Ja. Martin Heidegger, existentialismens store filosof. Sartre är liksom bara han som inte riktigt förstod Heidegger och gjorde sin karriär på det. Sin egen grej. Mm. Ja. Men samtidigt var den som ärräddade Heidegger efter kriget.
Heidegger blir nazist därför att där är det någon som återgår till jorden, det sunda bondelivet och att man ska se naturen och verkligen vara i den och bla bla, och inte använda folk som instrument och verktyg, utan där börjar det halka lite grann, men är man övertygad så är man. Han blir kanske inte rektor, men han blir chef för ett universitet. Ja. Och har planer på att alla tyska ungdomar ska gå igenom liksom ett universitet som skolar dem i det nazistiska tänkandet innan de går vidare till andra högre studier. Och kör med sina lärare, ska vara uppställning och hälsning och bla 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 bla. Och nazisterna, och det är mitten av 30-talet, och nazisterna börjar liksom, hör du Heidegger, måste du vara så förtvivlat nazistisk? Alltså, you're going a bit too far, man! Och då blir Heidegger förbannad och säger upp sig. Ja. Och det räddar honom efter kriget, för han liksom, vadå, jag sa upp mig för att jag... Ja. Ja. Totalt skamlöst! Påminner mig om en sekvens ur Preacher, faktiskt. Och det är jätteroligt. Ja, det är ju superroligt. Och samtidigt så fruktansvärt svinaktigt. Det är ju mörker. Kommer du ihåg den? Det är när... Jag läste inte alla Preacher. Nej, så. De är i en stad där som domineras av en man som heter Odin Quincannon. Och han är också med i Ku Klux Klan. Ja. Och i ett möte så står två klanmedlemmar och pratar med varandra. Att de tycker, fan, den här Odin är lite jobbig. Mm. För han bara pratar om hur illa han tycker om svarta hela tiden. Ja. Och Nina säger, men inte det liksom hela poängen? Mm. Jo, visst är ju det, säger jag. Men man ska ju kunna prata om något annat också. och ja, det har de med. Så häromdagen så hade jag en schysst konversation med den och den om Tractor Pulse till exempel. Så de förstår vad de menar. Så att han pratar för mycket där, och så kommer han precis in tillbaka. Han var iväg och pissade eller något. Och säger, hans öppningsfras där är, gud vad jag hatar svarta. Det var så, så jävla roligt. Just att det är någon som är liksom för enkelspårigt rasistisk till och med för Ku Klux Klan. Ja, förlåt. Det var lite roligt. Ja. Speciellt som jag alldeles nyss såg In the Heat of the Night med Rod Sidney Steiger och Sidney Poitier. Som fortfarande är en bra film. Mm. Men som nu när det inte längre är 67 och den öppet superrasistiska södern har tappat lite av det laddning det hade. Ja. Ja. Men i alla fall... den är ju jättebra. Den är ju så jävla... Man förstår hur anstötlig den var då. Ja. Skådespeleriet har ju åldrats på ett sätt. Så den känns ju inte som en ny film. Men det är fortfarande en riktigt bra film, tycker jag. Ja, och det är fortfarande helt okej skådespeleri. Ja, det är ingen film på det. Det är daterat. Ja, exakt. Den har inte den här det är en stil som är närbildsintensiteten. Nej. Som, men, nej, och hur de läser replikerna också. Ja. Mm. Men när man ser så här, alltså... Manuset är bra skrivet. Det är skitbra manus, absolut. Men när den gjordes så var det Poitier satt som villkor. Vi ska inte spela in på plats i södern för jag har lust att överleva. Precis. Det var några dagar de var där nere för de behövde för miljöbildscenerier. Och då sov han med en revolver under huvudkudden. Ja. Alltså, det är ju sanslöst. Det finns ju historier om turnerande jazzmusiker och så här. Ja. I alla fall, han sitter i fängelset i Tyskland och sionisterna känner att här var ju lite olyckligt. Vi skickar en advokat som kan hjälpa henne, och han säger att nej, jag håller på att ta mig ur det här själv, jag behöver inte er. Ni har redan gjort bort det en gång. Ni har gjort nog. Thanks but no thanks. Ja. Hon och mamman går igenom ett hus på gränsen och kommer ut i Frankrike. Mm.
Och som sagt, kommer in där, umgås bland annat med Billy Wilder. Mm. Som har åkt till Paris för att jag tror det var för att det var lite trist att vara jude i Hollywood. Ja. I USA. Och det var ju, det fanns ju ganska mycket antisemitiska stämningar där då. I USA, ja. Ja. Och han berättar för henne att jag tänker sticka härifrån, det här är på väg att gå åt fanders. Så en missräkning att åka till just Europa kan man ju ta. Ja. Även i så kallade fria Frankrike. Ja. Men no, Willie, you got it all wrong. Now is precisely the time to stay, to tell the truth to the German people using the full glory and promise and power of the German language. Det är innan stora kriget har kommit. Och kan du gissa vad Billy Wilder svarar på det? Nej, jag kan inte gissa. Nej, det är inte att begära, men det är en Nej. Väldigt bra replik. Ja. Philosophers never learn. Ja, nej, det är en bra replik. Det är verkligen ja. Det. Och så kommer kriget och nej, vänta, det är nog redan i, det är nog fortfarande i Tyskland som han är med på kafékulturen som fanns där. Men hon tar sig så småningom till Paris. Det är på tjeckiska gränsen. De går genom ett hus som gränsen går mitt igenom, hon och mamma. Och ja, så kommer man till Prag och vidare till Paris, umgås med folket där och diverse intellektuella. Bland annat, vad heter han? Benjamin... kommer inte ihåg hans fulla namn. En tysk intellektuell som håller på. Han har inget särskilt ämne, han bara är jävligt smart och har intelligenta kommentarer och skriver på någon slags historik över vad han. Hey, kan det vara Walter Benjamin? Walter Benjamin, allt som är fast förflyktigas. Heter på svenska i någon aspekt. Kan vara. Mycket. I vilket fall, när det börjar gå åt fanders med Paris, eller med hela Frankrike, så inser de att okej, vi är inte i den ockuperade delen, men vi måste härifrån i alla fall. Måste kolla, det känns säkert fel. Du får prata vidare. Åh, tack. Jag tycker att vi gör en paus här medan Christer slår upp någonting. Ja, men, nej, gör inte det. Det är brist på viseringar. Man får gå igenom en oändlig byråkrati för att... står det var han dog? Ja, det är han. Ja. En oändlig byråkrati för att få de enstaka visa till USA som går att få. Mm. Och så finns det då möjligheten att ta sig över Pyrenéerna till Spanien och därifrån åka vidare. Mm. Men det är, då får man betala 5 000 till människosmugglare och dylikt. Men ja, okej, fine. Walter Benjamin ger sig iväg på det viset. Mm. Och just den dagen de anländer till övergången så råkar den vaktposteringen vara besatt med folk. Dåligt. Och vi testar senare. Hade de kommit igår så hade det varit tomt. Mm. Vi testar senare, säger hans guider, och Walter Benjamin som har dragit med sig 2 fulla resväskor.
Marshall Berman skrev Allt som är fast förflyktigas. Benjamin skrev ett gäng andra texter. Ja. Han försökte liksom hitta nyckeln till historien. Gav Hanna sitt manuskript innan han stack. Mm. Du är den enda som får läsa den och du vet när det ska bli. Han har alltså släpat sig 2 resväskor upp för Pyrenéerna. Och de måste slå läger för natten och hoppas att det går vidare. Och i förtvivlan så begår han självmord. Ja. Mm. Dåligt. Dåligt. Ja. Hanna lyckas få de 2 sista visa som utdelas till sig och sin mor. Ja. Och tar sig iväg till Amerika. Ja. Eller sig och sin man, ska jag säga. Jag tror mamman har kommit iväg lite tidigare. Ja, ja. Whichever. Okay. Mm. Och sen skildras då hennes försök att försörja sig i USA. Mm. Hon får jobb. Hennes man som är framstående filosof har betydligt svårare. Han får försörja som diskare och får pikar från mamman för att han inte drar in pengar till familjen. Ja. Roligt. Det är inte lätt att vara flykting alla gånger. Och så det är inte alla gånger. Nej. Det är inte, nej, det har du rätt i. Men hon lyckas få skriva en artikel åt en tidskrift och den har framgångar och så har hon en karriär. Mm. Och den löfsar på, hon gör liksom sin karriär i de intellektuella kretsarna där. Mm. Men också med kaféscener och en massa fotnoter. Och hon myntar eller åtminstone populariserar begreppet totalitarianism för kommunism och fascism. Och skriver böcker om just de här problemen som gör henne till världskändis. Ja. En stor public intellectual. Mm. Jag tycker då personligen att det lilla jag har läst av henne är lite onödigt snårigt. Mm. Alltså den där filosofiarvet gör sig påmint. Kontinentala europeiska kontinentala. Ja. Mm. Ingen Wittgenstein nämnd och ingen Wittgenstein glömd. Nej. Och det blev värre. Ja. Alltså sen är ju det här med tyskar som skriver filosofiska texter överhuvudtaget. Men tyska är ett språk som lämpar sig för jättelånga meningar. Så jag önskar att Hannah Arendt hade skrivit mera som en Paul Krugman. Skulle ha haft en redaktör. Ja. Därför att hon är mer eller mindre borta ur folkmedvetandet nu. Mm. Ja, förutom det här begreppet ondskans arkitekt. Alltså. Ja, men eller det ondskans banalitet. Alltså ja. Den, ja. Mm. Men allt hon väldigt få läser henne i original nu. Utan det är man får det förmedlat. Medan om du tar en sån public intellectual som Paul Krugman så är han oerhört lättillgänglig när han skriver för vanligt folk. Mm. Så jag skulle ju önska att hon hade skrivit lite mer lättläst med samma innehåll. Därför att jag tycker nog att vi behöver sådana som Arendt och Erik Fromm och andra för vår egen intellektuella hälsas skull som samhälle. Jag är inte nöjd med att det är Ivar Arpi och Göran Greider som är våra public intellectuals i Sverige idag. Det skulle kunna vara bättre än så. Det skulle kunna vara det. Jag känner det. Mm. Jag håller med dig om det. Tack för det. Ja. Over to you, sir. Ja, ska vi se vad jag ska prata om då, de minuter som är kvar. Ja, jag kommer att ta en till för jag måste få gjort något. För jag är för trött på att fortsätta sen. Men vill du göra det då?
Nej, ta din du. Sen kan du sitta och sova medan jag kör sista. Då vill jag bara prata om Tom Kings Wonder Woman. Vars första ark har avslutats. Vars första story har avslutats relativt sett i alla fall. I så fall ska jag prata om Wonder Woman sen också av Azzarello och Charles. Azzarello, ja, precis. Det tror jag du har pratat om. Det är en av mina favoriter. Jag vet. Tom King gör en jättebra Wonder Woman. Nu igen? Han gör alltid jättebra saker. Nej, Batman var bara så där faktiskt. Men jag vet att han är en av dina favoriter. Det är roligt nu, jag har läst första 6 numren. Där, så de kommer ju samlas till en trade som kommer ut snart, tror jag. För det är uppbyggt precis som hans andra serie. Han har ett grepp som han kör, som jag gillar. Det är att varje nummer då i den här är ett kapitel i en större berättelse. Ett tydligt avgränsat kapitel. Det är inte bara som en lång följetong liksom. Utan han tänker verkligen 6 stycken serietidningar, va? Och det gör han jättesnyggt. Sen så måste jag säga att Daniel Semper som tecknar och vem är det som färglägger gör ju ett otroligt bra jobb. Ja, jag tänkte på det när alltså, jag såg att... Det är ju väldigt, väldigt snyggt. Ja, det är naturalistiskt utan att... Jag skulle säga att det påminner mig lite grann om... Conan Wonder Woman som du visade förut, att det är inte det här riktigt fulla dynamikutspelet i Buscema och dylikt, men det behövs inte, för det där är så naturalistiskt att det känns rätt och äkta och är så snyggt. Kan du läsa vad färgläggaren heter? Ja. Kan du berätta det för tittarna också? Jajamän. För jag kommer att kunna kolla det sen när jag kommer hem när jag har glasögon på mig. Ja. Då får du berätta vad får det heter. Ja. Okej, okay, schysst, tack. Jag ska säga, ja okej okay då, jag gör det då. Det här är vad vi kallar för indirekta talhandlingar. Jag vet en av våra kommentatorer som kommer att kalla det... Vad är han brukar säga? Inte bad attitude, utan aggression. Passivt aggressiv. Passivt aggressiv. Tomio Mori. Tomio Mori. Gör ett jättebra jobb genom hela, hela den här serien. Det här är supersnyggt och det här är inte snyggaste numret. Snyggaste numret är faktiskt nummer 2. Jag tycker vi... Som är en strid i öknen. Det där är... När hon håller upp det här enorma klippblocket. Det är Washington-monumentet. Det är utan att köra de här enorma musklerna som verkligen strainar och tar vikt. Så ger det kraften ändå. En rörelse som är intressant och övertygande. Jättesnyggt tecknat genom hela den här scenen. Och färglagt. Superbra Wonder Woman. Snyggt omslag också på nummer 6. Det är lite tragiskt att nu när serierna är så enormt bra, vissa av dem, så har läsekretsen minskat så enormt. Jättetråkigt. Det här är ju serier som verkligen förtjänar att läsas. Ja, och så mycket bättre än filmerna. Oh ja. Första Wonder Woman-filmen, jag tyckte den var helt okej. Den är ju inte i närheten av så här bra som det här. Inte. Och den andra sög. Jag tyckte inte att den sög, men den var sämre än ettan. Det går jag lugnt med på. Men ja, absolut. Och du har med dig också Wonder Woman som är jättebra. Ja, och jag tänkte ungefär samma sak relativt filmerna. Det här är då Wonder Woman skriven av Brian Azzarello, tecknad av Cliff Chiang och Tony Akins. Chiang är bra, Akins är inte bra. Akins ser taffligt ut. Det är en besvikelse när Akins tecknar. Ja, det här är inte okej. Det är för simplistiskt och färgläggningen kan inte rädda det.
Chiang är inte heller någon naturalistisk tecknare, men han har en snits i sin stil. Han har ju tänkt igenom vad han gör. Ja. Han gör det ju inte av misstag. Liksom. Nej. Så en tredjedel av numren, eller kapitlen då, i de här samlingarna. Wonder Woman Volume 1 Blood och Volume 2 Guts är tecknade av Akins. Två tredjedelar av Chiang. Vad som händer här är att det avslöjas att Diana är i själva verket dotter till Zeus. Hon har levat en lögn. Ja. Det sliter hårt på henne. Mm. Och hon lämnar paradisön där hon för övrigt inte är så välsedd av de andra asmasonerna heller. Som liksom, egentligen ska hon ha en massa fördelar. Ja. Hon börjar se dem på ett sämre sätt också. Ja. Ja. Mm. Det kommer andra avslöjanden också om hur amazonerna har betett sig genom åren som inte riktigt stämmer överens med A, hennes idealbild av dem och deras liv, och B, hennes moraliska syn på hur man bör bete sig. Men är ganska mytologiskt korrekta. Det må vara. Ja, men jag satt och läste den här och tänkte att George Pérez Wonder Woman var mycket bättre. Alltså han fick ju så mycket skit för det här, Brian Azzarello, och när det hände. Ja. Det finns ju långa, långa, långa internetdiskussioner om det här. Mark Wade la sig till och med och var upprörd. Det tycker jag inte Wade skulle ha gjort. Därför tycker att inte jag heller. Jag tycker att även om jag stör mig på saker i den, så efter några nummer så kunde jag släppa upprördheten och känna att det här är ändå en välskriven och ganska smart take. Ja. Därför att hon träffar också en ung kvinna som har blivit med barn med Zeus. Och Hera är numera så jäkla trött på Karns sätt att bete sig att hon har satt igång och att börja ha ihjäl alla hans oäktingar. Och jag tänkte lite grann på relationerna här när jag läste dem på Li Österberg. Mm. Visst. Som jag tycker har gjort någonting liknande, fast bättre, i just relationsdelen. Mm. Men Azzarello är en smart författare och han har en hel del bra grejer där det ser ut att gå åt skogen för Diana när till exempel dödsguden skjuter henne med Eros pistoler. Och säger, ja, nu är du i mitt rike och jag vill gifta mig med dig. Och man liksom, hur gick det där till och hur ska hon ta sig ur det? Men det funkar sättet han gör det på. Det här är alltså Ares här. Mm. Krigsguden. Ja, som är så väldigt lik Brian Azzarello. Aha. Det är ju jätteroligt. Okej, och han är där med Strife som jag inte... Ja, precis. Chaos. En annan gudinna. Ja. Som sår split bland människor. Det är jätteroligt det här. Det här är ju något som tecknare som tecknare Alan Moore har gjort ibland. Tecknar in honom i serierna. Men här har Azzarello fått säkerligen stå modell för Ares. Mm. Ja. Lite för cynisk tycker jag dock att han är Azzarello. Mm. Och han har en lite störande förkärlek för ordlekar som... Han gillar ordlekar. Mm. Visst, det funkar. Men det funkar inte sömlöst. Sömlöst, nej precis. Nej. Utan inte seamlessly. Utan det är så att det liksom... ger en förfrämdom-effekt om vi nu ska prata tyska intellektuella som Bert Brecht. Warum nicht, som jag brukar säga. Mm. Erst kommt das Fressen und dann die Moral. Det är ju för sig sant. Först kommer käket, i första hand käk, i andra hand moralen. Mm. Och då säger filosoferna att nej, det där stämmer inte. Och då säger Billy Wilder vad? Filosoferna lär sig aldrig. Nej, precis. Ja. Jag tycker den här är läsvärd. Ja. Jag tycker inte att den är toppen, för han har lite av det där maneret som stör mig lite grann. Och sen så
var ungefär vårt tredje kapitel är inte vältecknat. Det funkar inte de på kapitlen. Men klart läsvärd, och även om man blir putt första två, tre kapitlen, när man kan släppa det och haka på, så är det välskrivet. Jag tycker, om jag får vifta med den här precis som du gjorde, ja. Jag tycker den här är läsvärd och mer därtill. Mm. Mig stör inte maneren som Göran pratar om. Mm. Han har rätt i teckningarna. Mm. Det håller jag helt med om, med Göran. Och jag skulle säga att de flesta som har blivit upprörda blev mest upprörda framåt kapitel 7. Okej. Är det äktenskapet vi pratar om då, eller vad? Ja, det är ju där amazonerna beter sig dåligt. Ah! Ja. Där var väl upprördheten som allra störst. Ja, jag tyckte också det var, kändes onödigt. Samtidigt så hade jag vid det laget förlikat mig vid att varje ny författare kan göra sin take. Och det omintet gör inte en tidigare take som man föredrar. Man kan fortsätta att föredra den och se den som kanon. Nej. Ja, som Don Rosa gör med Karl Barks. Ja, som jag gjorde när David Finch tog över efter Brian Azzarello. Där låtsades jag att serien bara tog slut. Mm. Det funkar bra för mig. Check. Mark Waid skrev på internet efter kapitel 7 att om man skriver Wonder Woman och har med något som har en annan effekt än att få läsa henne och vara glad över att vara kvinna, då gör man fel. Och det håller inte jag med om. Där tycker jag att Mark Waid har fel. Ja. Det är inte riktigt vad feminismen kanske handlar om. Jag tycker att det var en slarvig sloganistisk. Det beror lite grann på vilken feminism. Men, såklart, naturligtvis. Men jag skulle säga att jag tycker det är helt rätt att skriva Wonder Woman för att göra läsaren glad att vara kvinna eller flicka. Nej, om hon nu är kvinna eller flicka. Nej, om det är jag så känner inte jag att jag behöver vara glad över att vara kvinna eller flicka. Men... Nej, men det är precis som det inte är något fel på att skriva Captain America för att göra folk glada över att vara amerikaner. Nej. Men om... figuren tolkas lite snävt om man ser det som enda syftet med den. Ja, och den tolkas lite snävt också om man tror att det är en viss sorts amerikaner, ja, när Captain America faktiskt inte är en sån amerikan. Nej, exakt. Så, ja. Mm. Men jag skulle säga att det Wade gör där är någonting farligt när det gäller kultur. Mm. Absolut. Därför att det är en sak att säga att det är fel att skriva en Wonder Woman som är till för att få flickor att känna att det är dåligt att vara kvinna. Det är jag helt med på. Absolut. Filosof eller inte. Ja. Men där går också gränsen. Alldeles hitom den finns. Det är fel att skriva Wonder Woman som gör att en del flickor känner att det är dåligt att vara kvinna. Det är inte alls något jag hänger med på. Nej. Därför att ett konstnärligt uttryck kan ha dåliga, utlösa dåliga känslor, men det är inte vad man bedömer det konstnärliga uttrycket för. Nej, absolut. Estetiska värde är ju större än att få betraktaren att bli glad bara. Mm. Helt enkelt. Nej. Det kan vara konstruktivt utan att man blir glad. Ja. Ja, uppbyggligt utan att man blir glad. Men jag ska bara tillägga att det bästa är ju när man blir glad också. Ja, för fan. Alltså, det är ju ingen snack om saker. Det är ju därför folk tittar på oss också. Det är det estetiska uttrycket. Så. Ja, exakt. Hur glada de blir att lyssna på oss. Jag tänkte se oss. Ja, såklart. Ja, men okej, okay, det är som vägarna. It's like the roads. Ja. It goes without say. Exakt. Så är det ju. Ha det bra hörni, vi hörs och ses. Kanske är vi lite piggare då.